belastningsblock. Att Rövit vinner matchen, det är en enkel sak. Men tänk på alla drabbningar på Valla som man sett. Ibland så har det gått riktigt jävla snett. När Rövit går till anfall med 9-10 man och domaren blåser av, det kan ju inte vara sant. Han har ju inget vett, han dömer bara fel. Jag såg ju själv att bollen var i spel. När domaren tappar greppet och helt förlorar vettet, publiken brister ut i ett gemensamt boom. Och många börjar ropa, och häm din jävla sopa. Då trevar han i fickan och kortet kommer fram. Rött kort! Här är blind, här är död. Rött kort! Här är blind, här är död. Rött kort! Här är blind, här är död. Rött kort! Här står vi nu och spelar på ett lastbilsflak. Att Rövit vinner matchen, det är en enkel sak. Men tänk på alla drabbningar på Valla som man sett. Ibland så har det gått riktigt jävla snett. När Rövit går till anfall med 9-10 man och domaren blåser av, det kan ju inte vara sant. Han har ju inget vett, han dömer bara fel. Jag såg ju själv att bollen var i spel. När domaren tappar greppet och helt förlorar vettet, publiken brister ut i ett gemensamt boom. Och många börjar ropa, och häm din jävla sopa. Då trevar han i fickan och kortet kommer fram. Rött kort! Här är